God morgon mina kära och välkomna till en ny vlogg. Klockan är så mycket som 9:55 och jag har höstlov. Det är så himla skönt att få äntligen lite ledigt. Jag känner verkligen nu sista både veckan och veckorna i skolan att kroppen börjar, det börjar ta på kroppen och man börjar bli trött. Så nu var det dags för höstlov. Det är som sagt tisdag och idag så ska jag vlogga för er, eller ni ska få följa med i flera dagar, för att idag åker jag till Eskilstuna. Jag är så taggad. Jag har varit hemma bara i hela helgen och även igår och inte gjort så mycket, så att jag är väldigt taggad på att komma ut och göra någonting. Träffa familjen, komma till Eskilstuna. Jag har liksom inte varit där sedan i augusti och nu är det november, så att det var ett bra tag sedan. Och jag ska åka. Jag gick upp för ungefär lite mer än en timme sen. Så jag har hunnit sminka mig, har hunnit äta frukost, dricka kaffe, packa klart det sista. Väskan står redo där och ja, vi åker till stationen alldeles strax. Jag ska bara gå på toa och sen tar vi spårvagnen mot centralen. Tåget går 10:24. Men jag tänker att det är alltid bra att vara där i lite förtid. Sen åker vi till Katrineholm och byter där. Och sen kommer pappa och hämtar mig på centralen. Och sen hittar vi på massa roligt. Och nu ska följa med. Vi har ju avtagen. Allt går jättebra. Så där nu drar vi mot Eskilstuna. Jag var ju i stan vid klockan 2 och sen så kom pappa och hämtade mig på stationen och sen så körde han mig dit och nu har jag varit hos farmor och farfar tills nu. Jag har ätit massa god mat, massa köttbullar och fikat och druckit kaffet och haft det jättebra. Och nu är jag på väg hem. Jag kör faktiskt farmor och farfars bil hem för att vi behöver ha en extra bil imorgon. Så då är de snälla och får, vi får låna den bilen. Så nu så ska jag åka hem. Så ska jag hjälpa till pappa med maten. Och sen, oj. Sen så ska vi faktiskt på handboll ikväll. Guif spelar i match ikväll i Stiga. Den börjar klockan 7. Vi ska ha hunnit hämta mamma och även hunnit käka lite middag. Nu har jag precis ätit. Men äta lite till innan vi åker. Och sen så åker vi till Stiga så att vi är där vid 19, så klockan 7. Så det ska bli superkul. Tyvärr är inte Gustav uttagen så han ska inte spela, men det är alltid kul att få gå på lite handboll. Jag ser också att det är väldigt konstig vinkel där, men skitsamma. Det känns jättebra att vara hemma i alla fall och nu väntar några dagar med massa roliga grejer som jag ska göra. Och ikväll börjar vi med att gå på, eller jag har redan börjat med att vara hos farmor och farfar. Men nu börjar vi med att gå på handboll ikväll. 6:20 är klockan och nu blir det handboll. Thank you.
God morgon. Det är onsdag idag helt plötsligt. Gud vad dagarna bara springer förbi. Det är onsdag i alla fall. Klockan är typ 20:10 och jag sitter i bilen på väg till stan. För att den här lilla tjejen ska äntligen fixa till det här äckliga håret. Jag ska till frisören och klippa topparna och färga utväxten. Och det ska bli så jävla skönt för att det är verkligen en rejäl utväxt nu. Så det ska bli fräscht igen. Så jag ska gå till min frisör som jag har gått till i flera år. Och fixa det. Och jag har tid klockan 10. Så att jag borde vara klar vid 12. Och då så ska jag åka direkt och äta lunch med Ellie. För att det var så länge sedan jag träffade henne. Så att nu ska jag passa på nu när jag är hemma. Och träffa den tjejen på lite lunch. Och sen åker vi hem. Chilla lite. Mamma jobbar hemma idag så att jag kanske är lite med henne. Och sen vid typ 5:30 så ska jag åka till stan igen. Men då ska jag träffa Hanna. Och då ska jag träffa henne på ett glas. Så att det blir också väldigt trevligt. Det var länge sedan jag träffade henne också. Så att, ja, eftersom att vi inte bor i samma städer, bror. Men ja, så det är min dagens plan helt enkelt. Så att det blir mysigt. Men nu så ska vi först fixa håret. Och sen blir det lite lunch med Elinor. Nu är jag färdig och det blev ju hur bra som helst. Jag är så nöjd. Nu åker vi och käkar lite lunch med Ellie. Klockan är typ 5 och jag traskar på. Jag körde till stan och parkerade bilen åt Gustav så att han har en bil att ta på vägen hem från träningen. Men nu är jag på väg till stan och ska möta Panna på ett glas och vi ska mötas på ett ställe som heter Social. Jag har inte varit där förut, men det blir kul. Och så får vi se vad viben är där, annars kanske vi går vidare. God morgon hörni, det är torsdag idag och ni ska få följa med idag också. Klockan är, ja vad är klockan? Den är 10:50 och vi har precis ätit frukost. Mamma är ledig idag och även Gustav, så det är mysigt. Ni ska i alla fall få följa med på dagen och vi har lite planerat och nu så ska vi dricka kaffe, göra i ordning oss och sen så drar vi en sväng. Jag vill jättegärna åka till Åhléns Outlet för det har vi inte i stan i Göteborg. Och sen så vill jag också jättegärna åka till Dollarstore. För jag vill köpa såna här. En rullborste. Och så vill jag även köpa såna papillotter. För jag har ju klippt håret nu. Igår gjorde jag det. Så att jag skulle vilja testa det. Eller klippt håret. Det är väl mer färgat. Jag tycker dock att håret är jättekort. Men skitsamma. Ni ska följa med på den här dagen också. Så att och klockan är 3. Nu håller vi på att installera en ny robot. Mamma har köpt en sån här robotdammsugare. Så att det är väl Gustav försöker få igång och se hur den funkar. Och sen så åker jag och mamma till ICA Maxi för vi ska väck och handla. Det dröjde inte så länge. Utan nu sitter jag i bilen och väntar på att mamma ska bli klar. Så åker vi till ICA Maxi och handlar och jag vill även gå in på Dollarstore innan. För jag vill köpa
en sån här rullborste. Jag tror att jag sa det tidigare i videon. Och även papiljotter. För att jag har ju då fixat mitt hår. Och jag vill testa göra det nu när jag också har skaffat lite lugg. Så att nu kommer mamma. Så nu åker vi mot ICA Maxi. Det blev en borste och en kavel. Och mamma köpte någon blomdekoration. Nu åker vi till ICA! Säng och ska sova och tänkte faktiskt bara hoppa in här och avsluta den här vloggen för att det är torsdag idag och jag har 3 dagar kvar hemma, så jag tänkte att den här videon kommer bli en 3 dagars vlogg och så kommer det en till 3 dagars vlogg efter detta. Så därför tänkte jag avsluta den här videon nu och sen påbörjar jag en ny imorgon bitti. Men jag ber om ursäkt om det har varit lite rörigt i den här videon för att jag har hoppat fram och tillbaka mellan grejer och glömt filma och tänkt att jag har filmat bra men man fattar ingenting, jag vet inte. Jag gillar väl inse det när jag klipper den här vloggen, men jag hoppas att ni har tyckt om att hänga med i alla fall. Jag njuter fullt ut av mitt höstlov och lite ledighet och tid med familjen och mina vänner. Och jag hoppas att ni njuter av att kolla på den här videon. Så ses vi i alla fall i nästa. Ta hand om varandra och lämna gärna en tumme upp och följ gärna mig. Puss och kram, godnatt. Hejdå!